Stefan, det blir min sista match imorgon. Hur känns detta? Ja, det känns speciellt, får man säga. Det kommer bli känslosamt att vara med där ute imorgon. Du har varit med i drygt 11 säsonger. Vad minns du bäst? Ja, jag har ju jättemånga minnen härifrån, men det, ja, jag minns bäst är väl när vi gick upp till Allsvenskan. Det var en fantastisk eftermiddag kväll. 148 mål. Vilka rankar du högst? Ja, det man kommer ihåg mest är väl volleymålet mot Häcken borta. Sen är det väl... Det finns många mål där, bland annat några derbymål mot Halmstad som varit trevliga att göra. Men volleymålet är nog där uppe ändå. Kristoffer Karlsson. Dan Keith. En bra boll och det är ett riktigt bra avslut! 1-0 för Falkenberg. Stefan Rodevåg i den fjärde matchminuten. Vilken träff han får! Det var ett förstklassigt avslut. Och nollan är spräckt för Kristoffer Källqvist. Och det är matchupptakten när Stefan Rodevåg gör sitt andra mål för säsongen. Det är Dan Keith som byter sida. Och Rodevåg med ett strålande avslut. Är du nöjd med din karriär? Ja, det får jag allt vara. Det känns som jag har krämat ut ganska mycket av den här nu. Det har varit många roliga år, så nej, jag är nöjd. Vad har du för tankar inför imorgon? Ja, tankarna är ju framförallt att vi ska vinna matchen. Det vore fantastiskt kul att bli fyra i alla fall, även om man gärna hade velat hoppa upp något steg längre upp. Men en fjärdeplats är inte fy skam, så vi siktar på det, givetvis. Du har fått många fina ord på sociala medier. Är det något du har reagerat på? Ja, jag har väl sett en del och det är ju värme ju verkligen. Det är kul att läsa och höra alla fina ord. Där. Är du redo för spel imorgon? Ja, förhoppningsvis. Jag har en liten känning i ljumskön, men förhoppningsvis är jag med i truppen i alla fall. Förhoppningsvis får jag hoppa in. Hur var det att spela inför publiken för sista gången? Ja, det blir väl kul givetvis, även om det kommer kännas konstigt, som jag sa förut. Så är det ju en speciell känsla när man har varit så pass länge här nu, så ja, men det lär nog bli underbart. Får vi se dig på läktaren nästa år? Det kommer ni nog få göra. Största sannolikhet, så klart jag kommer följa laget även framöver. Tack så mycket. Ja, tack.